2108. Grafen visar den sträcka S i meter som ett föremål flyttat sig på tiden i sekunder, TS. Bestäm föremålets medelhastighet i intervallet från 2 till 5. Så vi kan ta kanske punkterna här, 2 och 30. Den här är 5 enligt angivningen då, och 50, 30 och 50. Så förändringen är 50. Så börjar med 30 dividerat med 5, så börjar med 2. Så har vi 20 dividerat med 3, så har vi 18, det blir 6, 2 tredjedelar 67, eller 6,7 meter per sekund. Vad säger facit? 6,7 har jag skrivit. Jag har skrivit 6,67, jag har skrivit i 2 decimaler, men kanske det är fel, därför de har bara 2 gällande siffror. Så det är lättare att 6,7 meter per sekund.